Hej och välkomna till Hälsopodden. Avsnittet idag heter Blodsocker, individualitet och fatigue-tvisten. En djupdykning. Under det senaste året har intresset för blodsocker exploderat. Men mycket av den information som sprids utgår från att vi alla fungerar likadant. Ny forskning visar dock att blodsockerreaktioner är djupt personliga och för personer med sjukdomar som ME och kronisk fatigue är stabiliteten inte bara en hälsotrend. Det är en nödvändig del av vardaglig överlevnad och pacing. I PREDICT-studien varför one size fits all inte fungerar. Den omfattande PREDICT-studien har visat att idén om att viss mat ger samma blodsockerreaktion hos alla är felaktig. Studien fann att blodsockerreaktioner på identiska måltider kan variera upp till 10 gånger mellan olika individer. Mest slående var resultaten från tvillingstudier. Identiska tvillingar som delar 100% av sitt DNA kan ha helt olika svar på samma muffins. Forskarna fann att genetik endast förklarar cirka 30% av variationen i glukosvar. Istället styrs våra reaktioner av faktorer som tarmfloran. Specifika bakterier påverkar hur vi omsätter glukos. Sömn och stress. En natt med dålig sömn kan drastiskt försämra kroppens förmåga att hantera socker nästa dag. Måltidstiming. Samma mat kan ge olika utslag beroende på om den äts till frukost eller middag. Populära hacks, vad säger vetenskapen? Matordning, fiber först. Det finns måttligt vetenskapligt stöd för att äta grönsaker, fiber först, följt av protein och fett och sist kolhydrater. Detta saktar ner magsäckstömningen och dämpar glukosspiken. Vinäger, att dricka vinäger före måltid kan ha en dämpande effekt på blodsockerstegringen för kolhydratrika måltider, men effekten är blygsam och fungerar sämre på mat med lågt glykemiskt index. Rörelse efter maten. En 10-20 minuters promenad efter maten är det mest vetenskapligt underbyggda sättet att sänka blodsockerstegring eftersom musklerna förbrukar glukosen direkt. Varning för antispike. Det saknas robusta, oberoende studier som stödjer dyra kosttillskott som lovar att blockera blodsockerfall. För friska personer är tillfälliga spikar efter maten dessutom en normal fysiologisk process och inte något farligt i sig. Fatigue-twisten, när stabilitet blir pacing. För den som lever med ME eller fatigue förändras spelplanen totalt. Här handlar blodsockerstabilitet inte om optimering utan om att skydda en redan skör energiproduktion. Glukoskrasch som trigger. Vid fatigue är en snabb sänkning av blodsockret, sekundär hypoglykemi, en fysisk fara. Kroppen kan svara med att frisätta stresshormoner som kortisol och adrenalin för att höja sockret igen. För en person med ME kan detta stresspåslag leda till PEM, post-distortional malaise, hjärndimma eller total fysisk bakslag. Pacing genom maten. Att hålla glukoskurvan så flack som möjligt är en form av biokemisk pacing. Genom att undvika dalar undviker man de utmattande stresspåslagen. Anpassade strategier vid låg energi. Vid svår fatigue är matlagning oftast omöjlig. Strategierna måste vara energineutrala. Noll tillgång. Använd färdiga protein- och fettkällor som nötsmör, chiafrön, hampafrön eller cashewnötter. Dessa kan ätas direkt eller strös över färdig mat för att bromsa sockerupptaget. Ordningsföljd utan extra disk. Att bara äta en handfull nötter precis före en måltid kräver ingen energi i köket, men gör stor skillnad för kurvan. Sömn utan press.
Istället för att stressa över antalet timmar, fokusera på att hålla kvällsmålet fritt från stora spikar för att undvika nattliga adrenalinpåslag som stör djupsömnen. Slutsats och praktiska råd. Lita på din egen kropp. Eftersom vi är så individuella fungerar inte alla råd för alla. Rörelsevarning. Om du har ME, ignorera det generella rådet om promenader efter maten om det riskerar att trigga din fatig. Fokusera istället helt på matens ordningsföljd och sammansättning. Kombinera alltid. Ät aldrig snabba kolhydrater som frukt eller bröd helt ensamma. Kombinera dem med fett eller protein för att bromsa upptaget. Var kritisk. Var vaksam mot produkter eller influencers som framställer alla blodsockerhöjningar som livsfarliga. Slutligen bör vi rikta blicken bortom bara glukos. Ny forskning visar på att inflammation ofta är starkare kopplat till våra blodfetter än till socker, vilket understryker vikten av en balanserad helhet framför att jaga enstaka värden. Lita på din egen kropps signaler. Var vaksam mot dyra kosttillskott utan kliniska bevis. Och kom ihåg att för den som lever med begränsad energi är den bästa strategin den som ger mest stabilitet med minsta möjliga ansträngning. Tack för att du har lyssnat på Hälsopodden.